Ja, Conny. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Jo, det gör du faktiskt. Ja, det gör jag faktiskt. Alltså. Men ja. Jag vet inte hur jag ska börja taktfullt alltså. Men händelserikt i alla fall, det är helt säkert. Det kan du inte klaga på. Nej, faktiskt. Den här veckan har redan på... Ja, onsdagsupplagan eller piglördagsupplagan har passerat förra veckans. Ja. Ja, ja. Händelsedensiteten är... Ja. Den är hög alltså. Den blir inte fluffigare. Nej. Den blir inte mikrorus, nej. Den blir mer och mer, vad ska man säga. IS tar på sig terrordådet i Bryssel, ja. Ja. La Suède. Ja, jag vet inte jag. Vad ska jag säga? Och förnamnet ska tydligen översättas till Ålig Fredsmäklare. Nej, jag vet det fan alltså. Nej. Nu är det inte lätt att veta. Nej. Det enda man kan veta helt säkert nu är att nu jävla springer det myrar uppe på folk. Ja, men det kan man väl säga i alla fall. Det kan man ju säga. Sen kan jag nog säga att de flesta är nog inte säga, känsliga nog för uppfattar det med La Suède. Nej, La Suède. La Suède. La Suède. Ja, nej, det är väl så kanske. Ja. Men eftersom man har ett femininum där så är det en transvestit dessutom. Verkar udda om man nu skulle vara jihadist, men då. Ja. Vem vet i dessa besynliga tider? Nej, jag vet inte. Jag såg att CM-daman där, alltså, hon som ser ut som en bonmora där lite grann. Hon hon hade ju fått någon liten förtjänstmedalj där i Serafimerband också för säkerhets skull. Jag tänkte lite elak där på att ja, åtminstone ett par stycken flina ju då i alla fall. Det var ju just, ja. Ja, ja. Mm. Ja. Men vi kommer ju tillbaka till det nu. Det gör vi. Ja. Men man kan ju också konstatera om nu IS tar på sig terrordådet i Bryssel. Ja. Och Ericsson, de finansierade IS nere i Irak i 17 år. Ja, jag vet inte. Hur jävla... Ja, det sätter myror. Precis. Men vi får väl ta en del så att säga, lite mera vittgående spaningar och kanske vad ska jag säga? Försöka göra lite överbryggningar idag. Det kan nog behövas faktiskt. Så här. Och det är som sagt, det är piglördag, det är den 18 oktober. Vad är det som låter? Är det någon som pratar hos dig? Nej. Jag hör ingenting. Nej. Ja, ja. Hur som helst, det är i alla fall den 18 i 10 och 2023. Det är 2023 också, ja, exakt. Så ja. 12-13 dagar kvar i oktober. Typ så ja. Och då är det dags för ett piglördagsmys, alltså ett onsdagsmys. Så där alltså. Ja. Fan, jag hör mig själv där, det ekar. Är det konstigt? Ja, det är klart. Jag har ett bra ljud här. Ja, jag hör mig själv på den alltså. Eller i öronen. Det är ju konstigt. Ja. Det är teknik. Ska vi fixa det? Bara jag med. Nej, för fan. Hör inte du det där? Nej. Nej, jag vet inte vad det där beror på. Det är jävla irriterande. Däremot jag hör det ibland i mobiltelefonen och pratar med folk. Då kan man höra så här lite. Det är jävligt irriterande. Det är irriterande. Ja, men vi behöver inte vara så irriterande nu. Nej, det behöver vi inte vara. Faktiskt. Ja, det är konstiga tider nu. Överlag. Alltså, det är... Den här dramatiken liksom. Frågan är om det ens behövs några såna här superdramatiska grejer här. Det verkar ju räcka med lite
småteatrar helt enkelt. Det behövs inga, alltså de kraftigaste doningarna är inte vad som behövs för att skrämma den här befolkningen. Nej. Springa i rätt riktning, eller önskad riktning skulle jag säga. Mm. Ja, jag vet inte, ja. Nu vill bara titta på riket, den här covid-19 vi hade. Mm. Vi fick inte så mycket restriktioner, det behövdes inte. Vi gjorde så mycket tillsagda ändå i det här landet. Det blev inte direkt revolution på gatorna för den sakens skull. Nej, inte med en gång. 17 spänn liter för dieseln var aldrig aktuellt för, man skulle, eller för att man skulle resa ur soffan. Eller var inte så, nej. Nej, nej. Mm. Och ändå är det här tillbaka så långt som ända till finanskrisen 2008 där. Och Barack Obama, det. När de försökte sänka det här alltså. Mm. Ja, konstigt. Eller om de försökte betvinga, men hur som helst, man kan nog säga att den djupa staten har inte varit missnöjd, tror jag, om finanssystemet hade kraschat då, det tror jag. Ja, det jag tror var, de hade tjänat. Det kanske var så att de visste att det var nog sista båten som gick där. Mm. Så när Anders Borg sa att de var sekunder eller minuter från att hela systemet havererade, så det kan ju vara sant, alltså, men det var för sent. Visst. Det var för sent, det. Helt enkelt. Ja. Mm. Och sen blev det teater. Det har inte varit innan, men visst, fan, det blev lite mindre teater efter det. Nej. Men det var nog ett annat syfte med teatern efter det. Ja, det kan man ju säga. Mm. Faktiskt. Ja. Du, det här med det här säkerhetsrådet i Sverige. Hur är det med det egentligen? Ja, det är nyskapat relativt, får man säga. Det skapades 14-15. Mm. Men om man går tillbaka i tiden då, sådär, från till 2017 ungefär, så de här Q-posterna som kom, det var någonting med säkerhetsrådet där också, vem som bestämmer och sådana här grejer. Jag tänker att det tycks gå tillbaka nu och koppla ihop. Alltså, det verkar precis som ja, historien liksom spelar roll. Mm. Det kan ju vara fel, men det kan ju vara rätt också. Mm. Det kan knappast vara fel eftersom vi trots allt står på någonting som samhälle, och det vi står på i vården stod. Mm. Ja. Frågan är väl rättvisande när man har beskrivit verkligheten som har varit. Ja. Den här statsrådsberedningen och den här nationella säkerhetsrådgivaren Landerholm där. Han är ju en riktig sån figur som Hunter Biden, alltså. Ja, jo, visst. Det är lite huntervarning på den. Ja. Han vet att han kanske har lämnat in en dator någonstans. Ja, finns det någon värre sån här familjekonstellationen Kajsa Landerholm eller Enström då? För detta försvarsminister som är hans syster, och sen den där göken som är kompis med han Per Bill som körde på fyllan med barnvagnen. Och de här är kompisar med Kristersson då, i alla fall då Landerholm, sen i femte klass. Ja. Men de känner inte varandra. Mm. Det är det klassiska. Ja. Och det var ju till och med politiska påtryckningar för den här sedermera försvarsministern överhuvudtaget skulle komma igenom Marinens krigshögskola Berga då. Ja, just det. Det har du pratat om. Ja, eller har vi pratat om. Mm. Stämmer det? Ja. Konst. Han Landerholm där, generaldirektör för Folke Bernadotte Akademin och Försvarshögskolan, rektor och ambassadör i Riga, ambassadör i Abu Dhabi och generaldirektör för Myndigheten för psykologiskt försvar. Det är ju en meritlista som heter du. Det är riktigt. Ja. Mm. En gedigen systemkramare. Mm-hmm. Så ser det ut. Det är ju nog antingen väldigt bra eller någonting helt genombrottet. Ja, det finns ingen mellanting där. Nej. Det är smart eller vitt. Mm, det är ju det. Det är ju det, alltså. Faktiskt, alltså. Ja. Ja. Och femte klass, ja. Ja. Och det är också han Bilder som körde barnvagn på fyllan. Så... han blev ju helt frikänd sen också. Han blev landshövding.
han blev ju landshövding, så han blev inte vara straffad landshövding. Alltså, nej, han blev rik. Ja, och han har engagerat sig i alkoholpolitiska frågor och sådär. Givetvis. Det är klart han gör det. Han sett illa ut. Alltså allvarligt talat, kan man verkligen värja sig från intrycket av att det här är lite regisserat sådär? Ja, jag kan det inte, men jag ser mig om och jag ser vad andra uttrycker och så verkar det som det är fortsatt möjligt. Ja. Men det blir nog fan svårare och svårare. Ja, de vill liksom inte riktigt kännas vid det här ändå. Alltså. Inte bara det, utan det är också att det är också tvivlet om att djupa staten är ju nog mäktigare ändå. Ja, de, fan, de kan ligga i vinnarhålet ändå här. Men det går inte utesluta. Mm. Är inte det liksom, det här är lite short version i och för sig. Det här är inte Barack Obama som var 8 år då. Men det är klart det måste varit känt med historien, med Resk och med det här med kokainmissbruket. Och det är klart det måste varit känt för underrättelsetjänsterna, helt självklart. Eller hur? Det är ju så. Annars gör de inte vad de ska. Nej, men ändå blev det sådär. Tänka sig. Och 15 där, det här med... Man skulle ju kunna tänka sig, om det blev en förvaltningsassistans, att det har någonting med varann att göra ändå. Att vi har då liksom ett liknande upplägg med ett säkerhetsråd som man har i USA där. Ja, jag tycker det ser bäddat ut. Ja, det gör nästan det, va? För att någonting ska ligga. Och jag tror man kan dra det till och säga då kanske att, tror du det kan vara så att man bestämde sig på tidigt stadium att man måste ha kontroll över telekominfrastrukturen? Jag tror det var typ det första. Ja, men typ. Om man inte insåg vikten av det, så är det ju helt fantastiskt att man lyckas komma ända hit. Precis. Jag tror de var medvetna. Ja. 80% av det moderna kriget är vad det är. Ja, det tror jag också faktiskt. Och nu visar det sig här på sluttampen då, eller i alla fall på upploppet då, att det verkar som att ISIS och hur länge sa du att de hade känt varandra, de där, ISIS och Eriksson? 17 år, att de är dumma. 7 år alltså. Tänka sig. Ja, det är klart. Kul antal år, exempel. Ja, man vet ju inte. Nej, det kan ju vara slut. Ja, nej, det kan det vara. Ja. Klart det kan. Ja, och Reinfeldt där, han var ju kompis där med Bill, han också. Ja, det är klart, han var ju partiledare när Bill var ute och körde bomban. Ja, det är ju jättemärkligt alltså. Han hade provsmakat 25 olika sorters vinet. Han hade varit på vinprovning. Och så, tog med sig barnet på vinprovning. Ja, det är klart man har. I barnman. Vem har rätt i det liksom? Det visar väl gott omdöme om någon. Ja, faktiskt. Riktig alltså. Ledartyg. Ja, faktiskt alltså. Ja, jag vet inte. Konstigt i alla fall att det får vara så där. På något vis. Han heter ju Bill, så det måste vara honom. Ja. Han har bara en bull som så. Ja, men typ alltså. Och den här uppläggningen då liksom med, det verkar för uppenbart för att kunna vara slumpmässigt till. Var det det bästa sättet de kunde för att dölja det här då annars? Jag tycker mer det ser ut som det absolut bästa sättet för att kunna exponera det. Ja, men... Ja. Så ja. Faktiskt. Ja. Det tycker jag också. Men... Vanligt, jo. Ja. Ja, vi kan ju börja med att tacka. Det tycker jag. Tack för allt ni gör. Det är fantastiskt. Superfantastiskt är det. Och ja, vi kan ju ha helt fel såklart alltså. Och det kanske inte finns någon djup stat. Överhuvudtaget. Aldrig har funnits ens. Nej. Och svensk politik är ju egentligen ganska bra. Kanske. Det är en perspektivfråga.
kan vi ju säga bara. You never know, you know. Mm. You never know before you know, you know. Ja. Det är det ju. Ja, det är lite så. Ja, man vet ju inte. Det är så mycket som är tokigt. Ja. Det. Och det här med Jim Jordan. Mm. Det verkar precis som att det är korrumperat inuti också. Det verkar som att själva partipolitiken, själva företeelsen då, är på något vis... utsatt för sotdöd. Ja. Precis alltså. Den tygnar liksom bort inför våra ögon här. Och nu hänger man ut 20 stycken republikaner som... ja. Inte röstar som... nej. Partivisk piskan så. Nej. Så kan man ju se det också. De kanske är självständiga. Och... så kan man se det. Men då kanske man inte ska ha partier om det ska vara så. Nej, det blir liksom ju så då. Mening då liksom. Nej. Nej, exakt. Nej. Så. Tänk alltså vad krångligt. Men det är ju nästan som man uppmanar till korruption alltså, genom att ha de här partierna. Ja. Det är ingen riskspridning i alla fall. Kan man inte säga nej. Ja. Just det, Amerika, jag har alltid tyckt det är helt fascinerande. De har två partier, rött eller blått. Ja. Det är fan demokrati. Men alltså, de är ingen demokrati, de är en republik. Så. Och alla de här händelserna nu då, som syftar till att gömma det här valutafinansiella haveriet. Mm. Ja. Och ingenting fungerar. Det är inte mycket som går som djupa statens vägar. Nej, det är inte det. Inte vad jag kan säga. Nej, verkligen konstigt alltså. Det enda som är lite positivt för dem, men det kommer ju igen, det är väl det han drog igång i Mellanöstern nu. Så ja, mycket av mediebevakningen försvann ju från Ukraina, hur dåligt det går där. Joe Biden slapp ju väldigt mycket. Ja. Men det kommer ju komma tillbaka, det finns ju på. Du, varför kommer vi alltid av oss i det där tackandet? Tack för gåvor på Swish och Patreon, för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är superviktigt nu allt det här alltså. Så nu gäller det att hänga med. Ni märker själva att befolkningen i övrigt, ja. Mm. Och nu finns det, alltså precis som Carl säger, nu händer det så himla mycket. Nu finns det fan ingångar till intressanta diskussioner med folk. Men med det sagt så vill folk inte så vill de inte, så vill det också. Mm. Men ja, vi får ju mer och mer öppningar till konversationer med människor. Mm. Mm. Om saker de kanske inte vill prata, men vad fan ska de annars prata om? Och Donald Trump, han trycker på. Och trycker på. Och trycker på. Fan, det... ja. Fan. Det är jävligt konstigt alltså att... ja, det är faktiskt jävligt konstigt att... inte fler ställer sig upp nu alltså. Vad som är också jävligt konstigt, det är att alternativmedierna inte, fast det är ju inte så konstigt om de inte. Jag har skrivit ord om för ganska länge sedan. Mm. Ja. Men de borde ju, kan man ju tycka, absolut, det tycker jag fortfarande, jag tycker latin. Samtidigt i det här landet, de kanske skapar de åsikterna också. Mm. Men i det här läget så behöver man nog en Henrik Landerholm som resident. Ja, det var praktiskt. I USA alltså. Mm. Liksom att Sverige har sin egen här nu då. Mm. Mm. Och det här gänget som sitter i den här säkerhetskommittén eller säkerhetsrådet. Ja. Vilket gäng. Ja, det är ett gäng det där. Buchtor är bra tycker jag. Det är Buchtor. Du gör det, ja. Hon, ja. Hon verkar seriös i de sammanhangen. Verkar... sa inte hon någonting om att bombas och ha sig? Ja, jag vet inte. Hon har ju satt på det ena och det andra. Och det finns bilder på honom. Hon klappar runt i israeliska militärfordon. Ja. Ja, det där är ju konstigt alltså. Mm. Ja. Det tycker jag.
Märkligt det där alltså. Mm. Ja, det är ju lite speciellt nu får man nog säga ändå. Alltså när de börjar skjuta av fotbollssupportrar. Jättesången på svenska har börjat, kan man säga det så. Mm. Mm. Ja. Men nu ska vi nog inte ta som så att det springer runt massa människor och skjuter svenska. Hej och hå. Men alltså, ja, vad fan ska jag säga? Jag vill ha sagt mer än en gång att det kommer nog inte bli så jävla kul att vara svensk i framtiden. Här. Nej, det blir ju inte det. Men tyskarna hade det inte gått roligt ett decennium efter andra världskriget. De lider av den idag. Ja. Ja, det är ju märkligt det här. Mm. Jätte. Och det, men det är det här hela tiden. Det är ungefär som alla palestinanhängare, de vägrar att inse att den djupa staten skulle försöka korrumpera palestinarörelser och så. Ja, det är ju, ja, vad ska man säga? Mm. Vad ska man säga? Mot sån logik så, ja, men mot dumheten kämpar gudarna för jävels. Det är sen gammalt. Mm. Men det finns, igen, så, det finns trots allt någonting bra med det. Mot tiden kämpar även dumheten förgäves. Och utan människor finns inga gudar. Så är det också. Utan människor, jag är inte säker på att dumheten finns heller. så kan man säga, ja. Ja. Och det här med WHO och ja, Agenda 2030 och EVF och, som får sina pengar av amerikanska kongressen till största delar. Ja. Som inte har någon talman. Konstigt. Mm. Men de är högst upp och bestämmer. Ajemän. Mm. Ja. Ja, det kan man ju säga. Mm. Och Donald Trump, man kan säga. Donald Trump påstår att WHO är det korrupta och globala bedragare. Mm. Ungefär som globalister i övrigt nästan några. Lite åt det hållet, va? Ja, lite så tror jag faktiskt. Mm. Mm. Ja. Och frågan är hur många omröstningar man måste ta till här. Ja, det är en bra fråga. Jag har ingen svår på det. Men de tar 20 stycken i första omgången. Men du, tror du inte det är så att några av dem kan ha fått oemotståndliga erbjudanden? Det är faktiskt och man spelar med tiden som faktor här bara. Ja. Det ska taktas. Ja, det skulle taktas, man kunna sopa igenom på sekunder om det var det som var frågan. Mm. Det är klart man hade kunnat. Mm. Det är inte som så att de saknar uppgifter på vilka som är vilka nu. Nej, det är ju det alltså. Konstigt. Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen om det där med det här spelet. Vi hamnar ju lite sådär på, i det här läget, på att spela andra fiol även om vi är kärna, va. Men man såg nog till tidigt alltså. Alltså innan Barack Obama och det här skulle gå igång så var det nog fan självklart att då måste man så att säga ha locket på plats, om man säger som så. På rätt sätt. Då måste locket sitta rätt helt enkelt. Ja, och det. Jag kollade på första Jönssonligan-filmen igår på Netflix. Jaha. Vet du vilket år den kom? Nej, men kanske 80-81 kanske, eller 79, jag vet inte. 81 kom den. Mm. Och jag måste säga, hade jag varit Wallenberg 81 så hade jag inte låtit dem använda det namnet. De som på skurken. Jag har inte gjort det. Nej. Men ja, kanske är de så arroganta att de sker det. Och med att de inte skulle haft makten 81 och stoppa det om de hade velat. Hallå. Mm. Ja, det fanns ju ett annat problem. Det var ju lite tidigare där, va? Det var ju någon, vad hette den då? Det var någon gammal tysk historia där tror jag. Från 30-talet. Ja, fast det var ju den fjärde filmen tror jag, några år senare. Mm. Som baseras på en gammal tysk film. Mm. Just. Men vi kommer väl att det är.
Är inte det bara i en chatt? Nej, jag har nog delat den som någon kommentar också idag. Just det. Oh. Ja. Har du... Ja, just det, precis. Ja. Jag tyckte det var... Mm. Ja. Jo, alltså jag läste om det igår och hittade det och tyckte också att det var ju fan lite udda. Ja, jag gick en hel jävla vecka på bio där på Filminstitutet alltså. Och liksom var verkligen i snokartagen där och jag var ju jävligt fascinerad av den här Citizen Kane alltså med den här jävla kälken Rosebud alltså. Det där var någonting som bara högg sig fast i liksom. Jag känner ju till att filmen finns, men jag tror aldrig jag har sett den. Mm. Så har jag sagt mer än en gång, jag var ju ingen filmen. Mm. Det var på Filmhuset på Gärdet faktiskt. Sådär, så att... Ja, och vad kan gå fel då i allt det här nu när Handelsbanken mosar förväntningarna och gör det högsta resultatet någonsin alltså. Ja, det bästa kvartalsresultatet hittills. Ja, historiskt alltså. Ja. Och då ska man veta att Handelsbanken noteras på Stockholmsbörsen 1873. Mm. Och är därmed det äldsta bolaget bland de idag noterade börsbolagen. Mm. Det var alltså på börsen och de bildades. Och de bildades som en utbrytarbank från dåvarande Stockholms enskilda bank. Mm. Mm. Ja, det undrar väl någon som låg bakom det bildandet egentligen ens? Kan man undra. Mm. Mm. 1871 i alla fall. Mm. Ja. Mm. Ja, det där är ju märkligt alltså, måste man ju säga. Mm. Vad kan det bli av det här? Kan det vara så här att det här systemets mekaniska inneboende natur och karaktär är sådan att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad och att det är liksom bara det vi ser här nu med den här högsta hittills, det är bara en konsekvens av det. Nej, då hade någon bankir eller nationalekonom sagt det. Mm. Ja, det så tror jag, men det har du ju naturligtvis rätt i. Ja. Ja. Ja, det får du tänka om det. Ja, man får göra det alltså. Ja. Eller så kan man säga som Anneli Blankenfjäll skriver här. Så glasklart, någon mer som verkligen vill åka och göra polisanmälan. Det är lika tydligt som gatorån för mig nu. Ja. Och det kanske till och med är tanken med hela det här sedan 2007. Jag tror inte djupa staten är svinnöjd med sådana här artiklar nu. Nej. Nej. Jag tror inte. Och där hamnade vi efter. Möjligtvis var de så giriga att de drev det vidare för att suga ut de sista resterna. Men jag har jättesvårt att se. Det ska vi inte utesluta sådär. Alltså. Men samtidigt alltså, hur jävla trög i huvudet får man vara när man sitter i en bankledning? Mm. Det, svaret på den frågan överlåter vi till lyssnarna och tittarna. Men som ett litet tips på vägen, jag tror det var Napoleon Bonaparte som sa det att idioti är sällan en nackdel i politik. Precis. Ja. Ja. Det är ju som det är alltså. Men det kan ju liksom inte hålla sådär. Ja. Mm. Vad händer när banken har alla skulder själv? Då är de rikast. Ja. De har vunnit. Ja, Det är en maken till retorisk fråga. Vad händer då? Ja. Jag får säga som herr Blomgren gör faktiskt. Att såklart måste de höja priserna på sin produkt när produktionskostnaden ökat. Det fattar ju minsta barn. Faktiskt, Givetvis. Ja, det där är ju fantastiskt måste jag säga. Alltså. Det är ju... Vad är bankernas produkt? Jo, skulder. Ja. Det är vad de producerar, skulder. Ja. Svin. Underlivsporslinet åkte till Jordanien. Mm. Jordaniens kung så... Ingen du kommer in. Konstigt. Nej. inte bara det. Abbas, Palestina. Han ställde också in ett besök. Vad konstiga de är de där. Ja. Men det blir värre. Du förstår Blinken. Han var i Saudiarabien. Han fick vänta en hel natt innan han fick träffa MBS.
Så var det inte Trump, var det nere? Alltså det verkar ju nästan fräckt, va? Är det inte så? Ja, det är lite fräckt alltså. Det är inte sådär jättediplomatiskt. Eller så är det just det. Det är en väldigt tydlig diplomati. Ja. Ja, jag vet inte. Det verkar konstigt alltså. Mm. Ja. Ja, jag vet inte vad det där kan vara alltså. Gängkrigen, ja. Sundsvall. Det är det här som är det subtila som är i samhället. Det här som inte liksom riktigt uppfattar att det är kopplat till samhällsutvecklingen i det här. Och den här veckan är oerhört speciell. Det måste man säga när två stycken segelfartyg till det. Som är byggda samtidigt. Ja, blir liksom herrelösa på något märkligt vis. Båda två är briggar. Mm. Samtidigt den här samma veckan, nu den här veckan alltså, så får vd Patrik på Renewcell avsked på grått papper när han fick bara sparken. Ja. Och inte nog med det, igår kväll då skickar Kubal ut sin ryska vd. Skicka hem han till Ryssland. Mm. Det är en av de två största privata arbetsgivarna i Calcutta. Norra Sverige. Det är de kan, jag tror att det är de fortfarande de två största enskilda energikonsumenterna i landet. De svarade för ett antal ett par 3% var alltså, när det begav sig som värst alltså. Det är inga små saker på den viset. Tror du det spelar någon roll? Hur skulle det inte kunna spela roll? Men nu har ju den här batterifabriken där som ska ligga i Timrå och sen det här logistikcentrumet där. Mm, det där som Sundsvalls kommun skrev ett hemligt avtal med. Mm. Tror du det här hänger ihop på något vis? Du ställer så svåra frågor idag. Mm. Tror du det är så här? Att man kan inte riskera att den här dragsodden gror en gång till? Det hoppas jag verkligen. Mm. Tror du... Annars ska jag ställa till ett jävla oväsen med sitt tecken på dem. Det kan du gilla på. Men tror du det kan vara så? Alltså att de... Anse på något vis att förtroende är ju alltid bra, alltså, men det är bättre med kontroll. Man kan ju i alla fall säga så här, en sak måste man kunna konstatera vid det här laget som motverkar den djupa staten. Det är att man ska inte sätta den svenska befolkningen som trädgårdsmästare för örtagården. Nej, då lär de äta upp allt du själva liksom. Ja. Och börjar roffa åt sig utanför landets gränser inom en ganska snar framtid, det tror jag. Ja, alltså arktiska rovdjur ska inte vakta så mycket. Så. Nej, men lite så va. Mm. Jag tror faktiskt det. Jag tror att det är så precis. Faktiskt. Och det är otroligt konstigt att se alltså, det här märkligt. Man liksom, hur saker och ting vävs samman alltså. Foxtrot inriktat på bolag kopplas till gängtopp alltså. Och då visar det sig då att gängkriget inom Foxtrot riktar parallellt med dödssjukningar in sig på ett aktiebolag som polisen misstänker är kopplat till en efterlyst gängledare. Ägare till lokalerna är ett noterat fastighetsbolag. Bolaget är SBG Sweden AB och är frukt- och grönsaksgrossist. Det har vuxit kraftigt de senaste åren och omsatte under 2022 drygt 860 miljoner kronor. Och företaget har omkring 80 anställda varav flera arbetar på lagret i Tumba som brann upp där. Tror du det här det är bra. Ja, tror du att det här är en del av den här stingoperationen på något vis? Igen, alla dessa jättesvåra frågor idag. Ja. Ja, du lämnar med svårslös gång på gång. Ja.
Men du delar ju den när det händer den här men branden. Shit, alltså, och då ser jag faktiskt en som har kommenterat det här alltså. Ja. Det är fan inte fel alltså. Han heter Conny Greve. Greve Conny står här. Ja, det är nog, och då så tog han upp det där som jag tänkte. Det var ett steg fram och två bakåt. Alltså Slow Fox. Tänkte jag på. Foxtrot är en pardans från England i USA. Som, från början av 1900-talet. Den är tillsammans med Bug och One Step. Den vanligaste sällskapsdansen i Sverige. Ja, det är väl lustig dans alltså. Ett steg fram och två bakåt. Det har inte jag pratat med dig om. Det tyckte jag var rätt jätteroligt att du kom att tänka på det sådär. Faktiskt, var trevligt. Det är väl alla folkstopp i en dans. Ja, men ja, sådär. Det var helt perfekt alltså. Och sen la du upp en bild på Jim... Nej, det var herr Andersson som la upp en bild på Jim Carrey i ballettkläder. Du la upp några pingviner istället. Ja, ska jag dansa så ska det vara dansande pingviner naturligtvis, inte Jim Carrey. Det här är ju konstigt då. Vi säger så här att den djupa staten finns då. Vi gör en arbetshypotes, ett antagande här. Och så tänker vi så här. Men hur i helvete kan man vara så dum? Så liksom, man kan säga så här. Vi säger att den inte finns istället då kanske. Så kan man ändå säga så här. Hur kan man vara så dum? Så att man riskerar förtroendet för systemet. Genom att ta det sociala sammanhanget runt familjen Landerholm. Och sätta in det i som någon form av nationell säkerhetsgarant. Liksom. Men vad är det för jävla dumheter? Det är optiska dumheter, är det. Så kan man väl inte göra. Då kan man säga så här, men så gör vi tvärtom. Då säger vi så här, att den djupa staten finns. Och hur kan man då vara så in i helvete dum? Så man sätter in det här som alla kan se på några få slagningar. Det här är ju rena skämtet. Det är ju jättekonstigt. Och alltså, det går ut på att exponera. Precis som det gör i USA. De sämsta hamnar där de ska hamna. Är det folkbildningsprojekt så att alla det ska exponering. Se det. Så är det. Exponering, folkbildningsprojekt. Det ska målas en bild som får folk att fatta bättre beslut än vad de har gjort innan. Och hur kan jag veta vad den djupa staten gör hela tiden? Ja, vad ska jag säga? Jag har väl inget riktigt svar på det har jag visst. Men känner man egen nyttans öron? Ja, den känner man. Och har man kanske träffat mycket folk som vistas i det här och själv har vistas i det för all del. Alltså, sådär alltså. Ja. Ja. Och känner man sen också strukturerna, liksom hur skiten är uppbyggd här, så men då gör man ju det. Ja. Det är ungefär som att fråga, hur kan du veta vad depån gör hela tiden? Jag har koll på det lite. Ja, man får nog säga så att det är så här nu. Det beror på att man måste få till en allmän medvetenhet om vad det här är för någonting man ser. Det går liksom inte att tro det här att när ska polisen att göra något. Men polisen kommer aldrig att göra något. Det är svårt att förstå. När ska rättsväsendet börja döma? Och då kan man säga så här. Jag fick en gång en anmodan att skicka ett ifrån då Ekobrottsmyndigheten som hade lagt ner en förundersökning om ekonomisk brottslighet. Och det gick ut på att det saknades bokföring. Ja, och då skickade Ekobrottsmyndigheten att de lade ner det här för det fanns ingen bevisning, det saknades bokföring. Okej. Okay. Alltså, ja. Och då skulle jag skicka den överklagan till Molom. Och det här var ju liksom en sån affär så det fanns ju rätt mycket advokater och sånt inblandat. Och alla var inte genomruttna sådär. Och man kan ju säga att det fanns en hel del myndighetspersoner. Det var ett krismöte med en advokatbyrå på Strandvägen och sådär. Och så här kan det ju inte gå till. Jo, det kan det. Det var just vad det kunde. I det här jävla landet kunde det. Men nu kan det inte fortsätta längre. Nej, nu kan inte det. Och det var tid för väntan då. Och det här är ju bra länge sedan. Alltså, sådär, så att, men nu är det annan tid skulle man kunna säga.
Absolut. Men man får inte, det är fortfarande inte tid för att man ska förvänta sig att de här ska göra rätt saker som de är valda för. För de här som sitter där, de har suttit där en tid och de har aldrig gjort rätt saker hittills. Nej. Nej. Och det lär inte ända att de vaknar upp nästa morgon och bara tänker, nej, nu är jag tvärtom. Och nu börjar jag göra andra saker. Då får de hinna. Men man kan väl säga så här, hur många tror på fullt allvar att det finns en enda politiker som är politiker för att de älskar den svenska befolkningen? Mm. Jag tänker efter nu. Rannsaker själva. Värt att fundera på. Nej, bara en sån sak. Vi måste ha ordentliga politikerlöner, har vi hört. Ja. Varför? Jo, därför att det är ju konkurrens om den avancerade arbetskraften. Kompetenstilldragande. Ja. Och vad är det för kompetens? Vänta lite här nu. Precis som du säger, alltså, vad är det för någon typ av människor som man ska attrahera med lönen? Mm. Mer eller mindre materiellt inriktade individer. Ja, men så praktiskt. Är det här skitsvårt, eller? Jag tror. Men det är som vi har sagt förut, alltså det är inga problem om vi nu har sjuksköterskebrist. Ja, men ge jättehög lön till sjuksköterskor. Jag lovar att vi kommer få jättemånga sjuksköterskor. Frågan är hur många av dem som är lämpliga att vara sjuksköterskor. Det kan man fråga sig. Ja. Mm. Är de där för pengarna eller är de där för att de vill göra ett bra jobb? Mm. Man måste tänka efter här nu, alltså. Och vi kommer ju till det här med vad blir det för något samhälle i kölvattnet på automatiseringen och hur ser det, vad är egentligen det stora problemet? Är det inte kanske det här att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad? Är inte det stora problemet kanske egentligen? Man har börjat uppfatta det så till och med i Svenska Dagbladet, och när det står så i artiklarna i Svenska Dagbladet, då känns det ju nästan lite penibelt, rent ut sagt, för att låta som mormor, alltså. Att inte befolkningen är lite rappare i steget, alltså. Jag tror jag har sagt mer än en gång att jag, som det heter nu för tiden, då tycker det är lite pinsamt. Och samtidigt så vill jag också höja lite, inte bägaren för att man kan höja ett finger för i luften så här. Att det kanske är bra nu att man... Akta nu så att du gör några handsignaler och ISIS-tecken och fyra grejer. Ja, sitt inte då och vifta med händerna hur som helst. Nej, jag ska inte det. Alltså, Det är i alla fall jävligt trevligt. Jag blir glad av att ha mys idag faktiskt. Och jag är lite pigg idag trots att omständigheterna var hopplösa, alltså. Under senaste dygnet sådär. Så. Tandläkarbesök har sina sviter. Så kan det vara, ja. Precis. Så ibland är det mer dramatiskt än annars. Ja, så kan det vara. Ja, faktiskt. Och det här har man gjort alltså på global skala. Man har satt dit de värsta lössen. Så mycket det bara går. Varje land har en entitet som har svarat för det här. Och sen har det utövats påtryckningar via de kanaler och signalvägar som har funnits för att etablera ett strukturellt, funktionsmässigt nationellt system, så att säga, som man ska kunna sanera i det här. Mm. Man har ju liksom inte missat det i planeringen. Nej, alltså är det exponeringstider så är det. Mm. Är det folkbildning så är det. Då måste det vara exponering och då måste det riggas. Så det finns något att exponera. Mm. Extremt tydligt. Ja, men det här med liksom lojal icke-ifrågasättande marionett är lätt att kontrollera och så vidare. Det är ju inte riktigt liksom det som är poängen. Utan poängen här nu, det är andra ändarna, alltså. Det är marknaden, så att säga, alltså opinionsbildningsklimatet, alltså myllan, där det här ska ta med sig. Kommer ni ihåg, jag tjatar väldigt mycket om det där. Har man opinionen med så kan man göra vad man vill, har man den inte med så kan man inte göra någonting. Va? Så det spelar ju egentligen ingen roll om man tog och satte dit och Joe Biden och tog dit och nackade Hillary Clinton och så vidare. Jag har sagt det, det är den bakvända ordningen, det är från... Ja, folk.
det är botten och grunden på systemet. Befolkningen som det här utgår ifrån. Förändringen måste komma underifrån. Ja. Har det är inte heller skitsvåra resonemang tycker jag. Det... Precis. Och enda sättet då att göra det här säkert på. Hur vet vi att Donald Trump inte är dum i huvudet liksom och, så, och Putin är köpt och så vidare. Hur vet man det? Därför att verkligheten är den den är. Mm. Och om det här inte bygger på verkligheten så kommer det uppdagas i dagens informationsrörlighetsklimat snabbare än någon av oss kan föreställa oss. Så det går inte, det är inte hållbart längre. Nej, och det blir ju också det då att om Trump och de här också, då finns det ju ingen motverkan. Och då blir ju min fråga direkt, men varför lever vi inte i en öppen global diktatur då? Om vi ändå inte har något annat att välja på. Ja. Så uppenbarligen finns det någonting annat. Ja, och det är ju själva kvintessansen för varför det finns motverkande krafter till den djupa staten. Mm. Det är liksom... alltså, för mig det är helt obegripligt för mig hur man fortfarande kan tvika på om det motverkas. Jo, nej, men, ja, det är inte obegripligt heller. Men det är för att man aldrig har tänkt tanken. Men snälla, rara alla nu alltså. Fundera lite och fundera sakta, ha inte så jävla bråttom i tankegångarna i de här sammanhangen. Det leder inte till något gott alltså. Saker och ting blir lätt ogenomtänkta. Och det här är inte det tillfället i människans historia som man ska hålla sig på, så att säga, den sidan av vägen där de ogenomtänkta kör bilen alltså. Det kommer stora fordon åt andra hållet alltså. Alltså är det någon gång i tiden det är läge att hantera sin egen frustration så är det nu. Ja, exakt. Kom över sig själv. No. Och göra det och komma över sig själv, det utvecklas som individ. Om en individ utvecklas så går det då med kollektivets utveckling. Ja. Har vi sagt det någon gång förut? Ja, det tror jag faktiskt. Alltså, en stor fråga för några i alla fall, det är varför Elon tjatar om Coca-Cola. Vad kan det vara? Vad tror du? Jag skulle säga att någon har satt i Coca-Colas styrelse. Men, ja, jo, visst, men jag visste inte att Elon tjatar om Coca-Cola. Nej, men det må ju vara så. Jag har inte sett det bara sådär. Så kanske, jag vet inte. Och som men, sagt, det här handlar om exponeringen. Det var väl världens första utlänning, tror jag, som satt i den här styrelsen. Ja, det kanske det kan vara. Jag tror det är så illa till och med faktiskt, för säkerhets skull. Mm. Ja, som sagt, och det här är inte så att den djupa staten har fått välja i något som helst sammanhang. Det här är ju liksom, en del har naturligtvis gått att muta och lura på det viset och inte har förstått alltså bättre. Men de flesta är nog så att säga, ja, sover väl rätt dåligt verkar det som. Faktiskt. Det är inte förvånande i så fall. Nej, det är det inte. Och här är väl ytterligare tecken på att det kanske finns någon planering där mot sova dåligt och så. Mm. Men Donald Trump är utsatt för ett jävla hyfsat tryck nu ändå från systemet borta i USA. Ja. Men han har hela, verkar han fressa? Inte det minsta. Nej, faktiskt. Vad kan det bero på? Han verkar full av energi. Och det verkar precis som han är säker på att han har verkligheten att stå på. Ja, faktiskt. Mm. Det är en slutsats man kan dra ut av det. När man det kan man säga, ja, precis alltså. Och som sagt, vad har man gjort? Alltså, den sida som motverkar den djupa staten vill alltså exponera hur illa det faktiskt är ställt här. Och jag tror inte någon har missat det här att den svenska politiska adeln verkar inte göra ett skit åt någonting numera. De sitter och bölar och ber om hjälp av NATO. Ja, vad sägs om lite självrannsakan här? Vad har vi gjort och vad borde vi göra liksom? Vad tror vi på allvar att någon annat land ska skicka hit folk för att skydda oss då eller? Det har vi gjort oss för sent då? Verkar det precis som att det kan man förvänta oss alltså? När andra länder börjar skjuta ner svenska fotbollssupportrar då, eller vad det nu är som har hänt då. Det ska man också ha klart för, det vet vi inte så mycket om egentligen. Nej, exakt så. Det vet vi inte.
Men det verkar precis som det här med islam och muslimer, det verkar precis som att ja, där är det någon form av klämsko, hemsko kanske till och med. Ja, där klämmer skon i alla fall. Mm, någonstans. Det verkar som Recep Tayyip Erdogan har uppfattat det lite grann som att ja. Han var lite först på bollen offentligt va, nästan. Mm, men typ alltså. Mm. Ja. Ja. Som sagt, det är speciellt alltså. Mm. Faktiskt. Ja. Udda kan man säga. Hyfsat jävla udda, ja. Mm. Helt klart. Ja. Och inte, och, ja, det gör det också lite intressant. Mm. Naturligtvis. Mm. Ja, för att skapa en allt mer glasklar bild alltså. Men så har vi för skojs skull även totalt blinda. Ja, så kan man ju nästan chansera, höll jag på att säga. Man får rycka. Är det någon som är lite speedig eller? Man får gaska upp sig lite. Upp med bröst och haka liksom. Ja, för att göra den gärna alltså. Ja, faktiskt. Mm. Ja, det är inte så lätt alltid. Det är det inte. Och som sagt, om den djupa staten ville rasera det valutafinansiella systemet redan 2008, varför? Men blev de kanske stoppade då för folkbildningsprojektet? Skulle det vara för att exponera? Vi visste inte amerikanska underrättelsetjänsten att Barack Obama var helt ute och reste i alla upptäckliga sammanhang. Alltså han var ett prime target för utpressning alltså. Ja. Han knarkade och hade sex. Bugade. Ja, ja. Och, jag, och igen, det är inte bugandet nej. Som är felet alltså, eller bäst att säga, utan det är det här döljandet då. Det är ja. Det som är problemet. Lögnerna då. Ja, visst. Mm. Det är märkligt alltså. Så kan man ju säga så här också, men att det inte har läckt mer, varför, hur kommer det sig? Mm. Det kan mm. Antingen har haft, man kan väl säga så här. Någon har nog haft jävligt bra kontroll på informationsflödet. Ja, men typ alltså. Ja, men så kan det nog vara. Så kan det vara alltså. Ja, och i hack i häl då på det här, i kölvattnet på det här, så är naturligtvis klimatet och naturligtvis ingen kan väl glömma Renius alltså. Jag tycker det. Agnes Wold. Okay. Little Gretchen liksom. Med sina flätor. Jag tyckte hon skulle haft såna där krummelur. Kringelflätor. Det handlar väl too much. Men nu är vi i alla fall ganska så säkra att nu kommer vi dö direkt där alldeles nu på sekunden. Ja. För nu vill den här Hassler då, som man, vars namn då är lite sådär halvt om halvt tveksamt. Regeringens utredare, alltså John Hassler, ja, väntas föreslå att alla nationella klimatmål ska omarbetas, rapporterar kanalen Alltinget. Nationalekonomen John Hassler har haft uppdraget från regeringen att analysera hur svensk klimatpolitik ska utvecklas mot bakgrund av att analysera eller EUs nya klimatlagstiftning Fit for 55 liksom. Ja. En analys som ska ligga till grund för den klimathandlingsplan som klimat- och miljöminister Romina Pourmokhtari ska presentera i slutet av året. Ja, och ett av de svenska klimatmål som Hassler i flera intervjuer har varit kritiskt mot, det så kallade 2030-målet, är ett sektorspecifikt mål för utsläppen från svenska transporter. Och det här är ju jättedåligt alltså. Vi tycker vi ska stå fast vid de nationella klimatmål vi har, för det finns en fördel att målet för transportsektorn är lite mer långtgående än EUs mål. Det skapar konkurrenskraft för oss, av Volvo Cars Sverigechef Jessica Spahn. Spaning, ingen aning nästan där. Alltså, men, det var någon Volvo som gick i konkurs nyss för de hade problem med batterileveransen. Ja, precis. Men utredningen skulle ha presenterats under tisdag, men det sköts upp till idag onsdag. Alltså. Mm. Ja. Men det här är ju liksom, är det här helt ogenomtänkt?
är det här saker som bara händer? Det är inte planerat. Det finns ingen strategisk tanke bakom opinionsbildningen eller hur man förmedlar de här signalvärdena i förhållande till det klimat man har räknat på finns eller existerar eller råder. Jo, det gör faktiskt det. Det finns en tanke, det finns en planering. Det sitter inte bara och skjuts liksom. Och de är inte dumma i huvudet. Folk som säger att politikerna är dumma i huvudet och, men skulle gärna ta deras lön istället. Ja, exakt. Mm. Inte bra. Nej. Då bör man nog faktiskt titta och observera så här. Vi hoppar lite, Conny. Vi hoppar till Göteborg, alltså. Otroligt. Ja, precis alltså. Sveriges marinchef, vi har mäktiga vänner. Ja, nu är ju osvuret naturligtvis bäst alltså. Det är det ju. Det är ju så. Mm. Men det här med örlogsmannaskapet alltså, det är ju lite speciellt alltså. Och, ja, Sverige kan redan räkna med sina allierade. Det är budskapet från höga brittiska officerare som just nu besöker Göteborg. Vi behöver inget NATO-medlemskap alltså. Vi har mäktiga vänner som kommer till vår undsättning om det behövs, säger svenska marinchefen Eva Hasslund Skog alltså. Containerfartyget på vid kajplatsen intill ser förvisso ut att vara ännu större, men med sina 280 meter och 40-tal stridsflygplan plus helikopter och en 1600 man besättning då är HMS Queen Elizabeth ett av de största fartygen, eller militära fartygen i alla fall, som har besökt Sverige. Och det här är någonting som Ryssland darran konstaterar då, eller noterar. Och ja, men lägger man till något noterar det, det gör de ju, men ja, hur darrande de är det. Nej. Det var jag som la till alltså. Mm. Det var en lite sarkasm alltså, så ironi. Ja, något liknande krigsfartyg kan den svenska marinen knappast visa upp. Nej. Jag skulle ju vilja se i Stockholms skärgård helt enkelt. Det är å andra sidan så behövs det inte heller när det är svenska företag som levererar all jävla viktig utrustning då för att båten ska fungera. Ja. Ja, och den brittiska och svenska marinens inbjudande pressträff på HMS Queen Elizabeth är en uppvisning i enighet och militär styrka mellan två organisationer som verkar i skilda världar. Vad ska man säga, den brittiska marinen med hangarfartyg och drygt 30 000 anställda, den svenska motsvarigheten som går på knäna för att klara uppgiften att patrullera Öresund och som i inhemsk debatt ofta benämns som anorektisk. Och till saken i det här hör väl bildsättningen, vad tyckte jag alltså, det tyckte jag med. Ja, alltså jag vet det fan alltså. Mäktiga vänner i rubriken och sen den bilden på de alltså, här. Alltså det är ju liksom, vad ska man säga, det är liksom en grupp som skapar myror i huvudet på folk. Ja visst alltså, som gammal livgardist och ja, deltagare i drilltroppen och ja, åkt runt en del på uppvisningar i den där. Att skildra gevär och gå i takt och rättning. Jag kan tänka mig att en sån människa skriker väl rätt ut när han ser den här bilden. Ja, men typ alltså. Och stå där och flina och säga att man har mäktiga vänner. Ja, efter fan alltså. Ja, men hon säger, jag tycker avslutningen är värd att läsa på artikeln faktiskt. Ja. Hon får nämligen frågan att vilken är den största svagheten för den svenska marinen just nu? Hon säger det är att vi är för få. Vi behöver vara fler personal för att lösa våra problem. Just för att skapa den här uthålligheten. För när någonting händer, då räcker vi liksom inte till. Nej, men det var ju klara besked. I alla fall då vet vi det. Mm. Svenska marinen är inte mycket att ha utan någon att hålla i handen. Nej, jag har väl antytt det lite grann. Ja, visst var det. Något tillfälle, sådär. Men var det någon som tvivlade så fick de bekräftat nu från officiellt tal. Mm. Man kan nästan säga att nu finns det papper på det. Det är inte hemligt. Och det där är ju typ nästan högste chefen för mitt vidkommande. Så man får ju passa sig vad man säger här nu. Alltså.
Aj, och Marie, ja, ja, så. Marinchef, den måste vara ganska högt. Ja, inte så bekant. Får man inte vara så uppkäftig som jag är. Men då får jag passa på. Ja, precis. Alltså. Det är lite bra där. Alltså. Det är helt sant, Conny. Mm. Och du har ju varit i sjöss mycket mer än vad hon har. Det är helt garanterat. Det är inte omöjligt i alla fall. Det vet inte jag. Men... Det är helt säkert. Mm. Alltså, hon har säkert åkt ner krigsbåtar och skjutit med mer vapen än vad hon har gjort. Hon kan säkert brotta ner också. Det ser förvisso ut som en... Det svenska konceptet har varit att vi ska klara oss själva till dessa, eller tills någon kommer till vår undsättning. Och det är väldigt intressant, tycker jag, engelsmännen. Så där. Men det kunde man ju skoja om då. Liksom, så här, för egentligen så var det så att det var arméns flotta från början. Och då så sa man då från det man hävdade av militärt håll, det vill säga armén. Sen var det den där schismen emellan då. Och det hette ju alltid lite elakt då, sådär. Och flottan var på kustartilleriet och tillsammans utgör kustartilleriet och flottan marinen. Men i armén så tyckte man att marinen var liksom någonting man skulle hacka på. Så marinen får underhålla fienden till dess att militär hjälp anländer, helt enkelt. Det var uppgiften. Mm. Och så höll det på sådär. Lite roligt sagt, det måste man säga. Men... Ja. Men det är det. Jag är inte riktigt säker på det där om att det ska hackas på varandra inom samma organisation. Nej. Nej. Men de krigar ju mest om budget här, så det var inte så mycket. Budgetkrigare, det har vi haft på 1900-talet i det här landet. Till några kom på att de skulle ha budgetubåtar och såna grejer. Det var ju liksom svårt för armén att hävda sånt där. Liksom. Mm. Jönssonligan och svarta diamanten bygger löst på Dr. Mabuses testamente. Mm, den delar du ihop med en DN-artikel om att Ukraina har fått långdistansrobotar från USA. Hur fan kan det vara i hemlighet? Det är en jävla bra fråga. Har de inte reda på var de är någonstans, eller? Vilka är det som inte vet om det då? Ja, vi visste ju inget. Nej, vi visste, men borde inte resten av det amerikanska etablissemanget vet om det. Hur kommer det där så att det kan bli hemlighet för vem? Och varför? Och varför? Borde inte det vara någonting som är utsatt för transparens och demokratisk insyn kanske? Så inte det försätter den amerikanska befolkningen i en situation som de kanske inte har önskedrömmar om? Det är möjligt att den amerikanska befolkningen tänker om barnen. Mm. Konstigt alltså. Det verkar nästan lite exponeringsbetonat det där. Snyggt. Mm. Ja. Och sen så kom vi till en bild på New Jersey. Mm. Ja, det var ju konstigt alltså. Och det är en Iowa-kluster där. Mm. Donald Trump var i Iowa häromdagen. Ja. Mm. Det kalla kriget gjorde man någonting där 82. Man gjorde någonting med det här då. Då började man renovera dem där. Då satte man sån här missilsilos. Man tog bort det aktra tornet där. Mm. Och sen installerade man då en långa sån här silos då, så man kunde ha dem där i. Och alltså en sån här båt är ganska djup under ytan sådär, så det går. De sticker några meter. Och då var de helt plötsligt aktuella igen för att vara med i det kalla kriget och... men frågan är egentligen, var det kanske bara teater, var det fleeting being, show off, visa musklerna, och i själva verket var det en rätt impotent krigsvarelse. Och jag är den första som sitter här med då slagskeppsböcker till höger här då liksom. Det gör inte jag. Men jag vet att du gör det. Jag hade tagit mig fan aldrig titta på slagskepp ordentligt innan jag träffade dig. Alltså. Så är det. Men det där är lite konstigt alltså. Vad var det där egentligen? Vi vet ju det att Ronald Reagan hade idéer om det här med kalla kriget. Det skulle han ha gett fan i. Det hade John F. Kennedy också. Ja, Richard Nixon också.
Och Donald Trump. Men de första tre där, de har ju haft både Reagan och Kennedy. Jag hade ju lite så här rent kinetisk våldsverkan alltså. Ja, som drabbade dem alltså. Mm. Och Nixon hade mera Watergate och Drug Enforcement Agency. Ja. Konstigt det där. Samma problem tycks vara. De tycks vara den återkommande djupa staten som den där som... Ja, vad konstigt också det här med alla de här som fortfarande tjatar om att den där inte finns. Har inte de läst? Varför skriver Agrell att den finns då? Sen har han glömt bort det också. Men det, varför gnäller de inte på honom och säger åt honom? Ta tillbaka den här artikeln. Ja, oh, jävla konspirationsteori. Skriv en dementi för helvete, din jävla apa. Va? Det händer inte. Nej, vad beror det på? Vad beror det på? Nej, jag vet inte. Jag vet fan inte. Alltså. Det beror på att djupa staten bestämmer allt fortfarande. Och det gick ju så jävla långt, vet du, så man körde ju upp då Iowa in i Östersjön alltså. På statsbesök. Ja. Eller det var ju inget så. Men då fanns det en sån här klassisk bild alltså på USS Iowa och patrullbåten Snapphanen eller om det var Munin eller vad det nu var liksom. Aha, okay. Ja, och då så står, lägger de till så här och inom parentes att Munin till vänster på bilden liksom. För säkerhets skull, ja. Svensk humor. Ja, visst alltså. Ja. Ja. Eller om det bara är militär humor. Ja, jag tänkte jag kopplade tillbaka till den här artikeln om marinchefinnan där. Mm. Som sa att vi kunde inte visa upp några sådana båtar där så. Nej. Nej, det kan vi inte. Hon tyckte jag var tur det, för då hade vi inte personalfunktion nog att hantera det där. Ja. Och sen kommer det en skribent i Aftonbladet som heter Bank. Ja, han hittade ju det. Ja. Tänk alltså att du inte heller missade det, det var ju gott. Och han skriver då för säkerhet om idrott. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Och det här, ja. Terrordådet. Ja. Nej, man kan väl säga det, ja. Bank, ja. Fotboll, frågetecken. EM, frågetecken. Skitsamma. Vi har samhällen. Ja, ja. Så, ja. Utan samhälle finns ingen jävla fotboll. Det och finns ingen fotboll, nej. Det är helt säkert, faktiskt. Så är det. Mm. Så det går inte att säga emot. Sen nej. Så jag vill erkänna att jag inte läst artikeln. Mm. Jag har inte gjort. Ja, men det har jag. Okej. Okay. Och ja, vad ska jag säga egentligen? Ja, det är ju liksom snacket om det här glada, glammiga fotbolls... ja. Men det blir ju liksom en fadd smak i munnen. Det är ju undertonen i det här viktigt egentligen med fotboll. När det kommer mellan skål och vägg. Ja, lever man inte, då är det ju inte så viktigt. Så, det klarar de flesta, ja. Men så kan man säga. Mm. Ja, hur var matchen? Den var det inte, skrev hon. Hur är världen? Jag vill inte veta längre. Ja, det är det. Det ja. Det där är ju liksom vågen, det var inte bra. Vågen rullar runt läktarna. Sverige leder med 1-0 efter vår nya superanfallare gjort ett fint mål. Sverige har missat EM. Jan Anderssons era som förbundskapten är över och skitsamma. ... Skitsamma. Oh. För första gången i 30 år i yrket ser han fotbollsmatch utan att se den alls. Alltså, han ser den inte. Jag ser polis som automatvapen blicka ut över läktarna. Jag ser män med öronsnäckor och stressade blickar. Jag ser en sammanbiten Håkan Sjöstrand som vinkade mig. Vinkar till sig Fredrik Reinfeldt för att föra honom bort från hans åskåda plats. Ingen vet någonting, men alla vet redan för mycket. En kvart härifrån har två svenska skjutits i döds. Arenan jublar när Romelu Lukaku skickar in en straff och jag tittar upp på den svenska klacken i ena hörnet. 200-300 svenska supportrar är här, men två är det inte. Matchen fortsätter inte av sportsliga skäl utan av säkerhetsskäl. För det är bäst så att vi är kvar här inne.
Det är sorg, det är surrealism. Allt skakar i sina grundvalar. Och det är verklighet alltså. Men välkommen till den då, min kära sportreporter. Ja, precis alltså. Ja. Och ja, vapnen och bomber kommer från Bryssel. Terrorister och jihadister fostrades i Bryssel. Ideologier som krävde och kräver blod och liv frodades i Bryssel. Men den här satt väl på kåken i Sverige i alla fall, tror jag. Mm. Så har det framkommit, vad jag har förstått. Mm. Ja. Mm. Ja, Hamas, Israel, Gazaremsan, utanförskap, förlorade människor som så desperat letar efter mening att de fäster sina liv i en religiös mördarkult för att bli någon som betyder något. Koranbränningar i Sverige, hat, höjt säkerhetsläge, två svenskar som reste på fotboll och aldrig kommer hem alltså. Ja, jag vet inte vad man ska säga alltså. Det måste börja någonstans alltså. I det här. Faktiskt. Och man tycker ju, precis som du sa, så de flesta kan ju räkna ut att är man död så spelar det inget. Och de flesta borde kunna räkna ut att utan ett samhälle så blir det ingen fotboll. Mm. Och jag frågar igen, då ransar vi, alltså, vad påverkar ditt liv mest? Samhällets utveckling eller fotbollens utveckling? Ja. Det kan man ju. Det borde inte vara skitsvårt. Alltså. Och ja, men då finns, det finns människor som kan rabbla allsvenskans ja. 50 säsonger rätt upp och ner, men de kan fan inte tala om hur pengar skapas. Alltså. Och vilket påverkar det? Men, det är så jävla dumt och hjärndött i det här samhället. Så. Ja. Och med det, så det är klart att du ska få intressera av fotboll. Det är inte det självklart ska få det, men inte på bekostnad av viktiga saker. Det är dumt. Ja. Det finns saker som påverkar en sin mer. Det kan vara bra och lite koll på det också. Och Abbas ville inte heller då träffa... Nej. Efter en sjukhusattack som ska ha varit där nere i lilla dagens brötande därifrån. Ja. Och de naturligtvis så skyller bägge sidorna på varandra. Mm. Ja, ja. Och, ja, det är ju givet. Men eftersom målet är att få bort Hamas här nu, hela syftet med hela det här kittet som jag förstår det, så är det väl de som åker på det. Och hur lång tid det tar efter man har slagit på Hamas ordentligt då, som det kommer fram att man själv har finansierat Hamas, det är ju nästa pilsner liksom. Det står några pilsner på kylning nu då. Ja, ett helt jävla bryggeri noga räknat. Ja. De här ölen kan man inte kalla kalla, de måste heta heta. Ja. Ja. Klart. Sen man så, så blir man lätt utslängd från krogen. Har jag hört. Jaha. Vi har varit naiva är så typiskt svenskt, Lotta Lundberg i Svenska Dagbladet igår. Och ska man vara rädd för att vara svensk nu då i anledning av det här attentatet i, var det Bryssel sa vi? Ja, Bryssel. När debatten om koranbränningarna går som högst tar jag ner min lilla svenska flagga från balkongen. Den har hängt där i snart 15 år. Jag tänker lite förstrött att jag vill inte väcka den björn som sover. Jag rationaliserar en rädsla som jag inte riktigt vill kännas vid. Why ask for it? Det är bara dumt att riskera något, tänker jag. Det hänger annars all möjlig varudeklaration på eller från balkongerna i Berlin. Någon vill ge Snowden ett rum, andra stoltserar med att de har ockuperat huset. I Nollendorf hänger Pride-flaggan från var och varannan taknock och turkarna slår in sina bilar med flaggor när de firar sitt bröllop. Till och med tyskarna tar fram sin flagga när det är fotbollstider. Varför skulle inte jag vara med på det? Svenskarna har haft kanske, inom parentes alltså, ett väldigt gott rykte, men kanske inte alltid så gott som många tror hemma i Sverige. Vad är det här, Conny? Det låter konstigt alltså. Vår så kallade neutralitet var till exempel inte bara
en plym i hatten för de flesta på kontinenten. Då betraktas den som lika ofta som att vi var ryggradslösa. I Spanien har man till och med ett ord för det. Att göra en svensk betyder att gardera sig tills man fegar ur. Att vara med i NATO lite grann sågs av vissa som ett sätt att snylta på skyddet. Detta jag har hoppat inne på det där lite grann med spanska. Och, och så här. Ja. Detta tänker man i allmänhet inte på när man bor i Sverige. Bara en svensk politiker kan förklara sig med att vi har varit naiva. Som om naivitet handlar om en slags försonande oskuld. Sverige tror fortfarande att Sverige har världens bästa vård, skola och krusbär. Ja, kanske man kan säga. Överallt annars är naiv och okunnig och därför potentiellt farlig och ibland så självgod att man blir full i skratt. Jaha. Ja, det spelar ingen roll hur många internationella listor som produceras där Sverige inte längre når en topplacering. Sverige tror fortfarande att Sverige har världens bästa vård, skola och krusbär. Och som turist har man kunnat glida omkring som en skön, fredlig typ och smycka sig med jämställdhet, IKEA, ABBA och lagstiftning mot sexköp. Fördomar är förrädiska. Å ena sidan är det djupt diskriminerande att inte bli bedömd efter personlig insats. Å andra sidan är fördomen något att rida på. En plym i hatten när man går ut i manegen. Det senare ägnar mig åt i många år. Man såg inte mig. Man såg en svenska. En Pippi eller en Silvia. Eller för all del en Lisbeth Salander. Lite beroende på generation. De svenska ungdomar som slår sönder hotellrum i Alperna superhaft ihjäl sig på Rådhus eller de vuxna som sitter på fina företagsmiddagar och inte har några andra kulturella referenser än golf skyddas av projektioner från betraktaren och påhängs godhetsglorior från Olof Palme, Raoul Wallenberg och Dag Hammarskjöld. Nu finns det andra krafter med andra projektioner. Det är dags att ligga lite lågt nu. Det handlar om självbevarelsedrift. Allt har ett pris. Vår yttrandefrihet visar sig vara dyr. Mina judiska vänner har inte längre den sjuarmade ljusstaken i fönstret. Efter det fasansfulla attentatet i Bryssel är jag lättad över att jag tog ner den svenska flaggan på balkongen. Nu står den lite skamses på golvet intill elementet. Trots att det enda jag har att skämmas för är att jag så länge smyckat ut mig med lånta fjädrar. Det är inte riktigt bekvämt, det är inte längre bekvämt att bära de här låtarna. Det är självbedrägeriet, alltså det kollektiva självbedrägeriet, den kollektiva självbilden alltså. Den börjar ifrågasättas till och med i svenska dagar. Kraftigt dessutom. Ja. Jag hade faktiskt inte läst artikeln innan. Nej, men alltså inte alls illa formulerat så. Alltså. Nej, utan... Alltså jag har inget att säga emot. Jag kan bara utveckla det och... Ja, nu behöver vi inte hålla på med förstärknings. Det räcker väl sådär alltså. Och det är väl lite talande att det går dit hän alltså. Och som precis som vore att Joe Biden ens hade kunnat välja i de här sammanhangen. Ja, nu ska jag inte säga för som han spelar så absolut alltså. Men det här är någonting som är planerat så ända in i helvete noga med avseende på det opinionsbildningsklimat som råder i respektive samhälle där de här opinionsbildande kanalerna verkar. Det är inte så att man har glömt en massa saker. Den här Jan Halper Hayes där. Jag menar, hon gör inget annat än plockar in då massa resultat från datorerna som i sin tur bygger på individernas preferenskartor och se hur så att säga individen interagerar med det här informationsflödet. Det är noga det här alltså. Det är ingen jävla lekstuga liksom. Alltså för varje dag som går så blir jag mer och mer övertygad om att det är precis så det förhåller sig. Det är jävligt noggrant planerat. Ja, men alltså, hur kan jag veta vad de gör? Jo, därför jag tittar efter. Ett mycket bra svar, ja. Visst. Annars kan man aldrig veta det. Det blir svårare. Man kan ju börja där åtminstone. Mm.
om man inte klarar av den då, ja, då är det ju förmodligen det beror på att man inte har tillräckligt mycket referenspunkter så att man kan korsa. Ja, det har inte så mycket att hänga upp det på. Nej, det går inte att korstabulera på något sätt. Nej, det blir alltså, exakt. Nej. Men sen det går att bygga upp. Ja. Ja. Det är ju hela poängen med det hela poängen med folkbildning. Och därför vet man ju att alla kan utvecklas. Det är ju liksom, sen kan man ju tycka då att jag i min om mycket och långt. Ja, som säger ibland uppfattas som ganska så vidsynt då, borde kunna räkna ut att det där går ju aldrig än, fattar du väl liksom. Men det är ju problemet i det där att det är mycket svårare att veta vad människor inte vet än vad de faktiskt vet. Faktiskt. Mm. Det ena är ju lite mer än det andra. Något mer är det. Helt klart. Ja. Definitivt. Mm. Och vet du vad? Det har blivit en skada på en svensk undervattenskabel nu också. Mellan så. Estland och Sverige. Ja. Alltså mellan Estland och Sverige. Mm. Ja, då är det ju så. Snart köper vi gas, el, vatten, toapapper, allt från USA enligt planerna. Jag vet inte om man ska säga om det där. Alltså, nej. Nej, så är det inte alls. Men så, det var precis vad jag tänkte säga också. Nej, helt fel faktiskt. Möjligtvis att det byggs upp en bild om att det är vad djupast då, det är djupast åtens mål. Ja. Att Europa ska bli helt beroende av drama. Ja, så är det va? Mm. Så är det absolut, men nej, det blir inte så. Nej. Det blir nog snarare knäböjande, vedjande österut. Ja. Hallå, vi fryser. Ja, precis alltså. Ja, ja, vi får se. Mm. Ja, och som sagt, Kubals ryske vd avgår alltså igår. Alexander Belotelov. Ja, tillträde 20. Och han lämnar sin roll för vd-företagen. Han åker hem till Ryssland, säger Mats Andersson, produktionschef för Kubal. Och frågan är, vad ska de göra här egentligen? Mm. Det är inte så att två sådana figurer inom regionalpolitiken avgår på samma vecka, utan att det händer ju inte. Det har ju aldrig hänt någon gång ens. Det finns ju. Det sägs ju att det är första gång för allt, men ja, jag säger det inte emot sig. Det hör jag inte. Ja. Det där är ju speciellt alltså. Mm. Ja, mycket är det. Och det här i Mellanöstern, det, ja, det är ju vad det är alltså. Vi har pratat om det. Ja, på föreläsningar och ja. Ja, det är det med religiös extremist framväxt nere i Mellanöstern och underrättelsetjänsterna och Balfour-deklaration och inlåsta släktingar på Ritz-Carlton i Riyadh och vi har Bandar bin Sultan, vi har Oil for Arms, Al-Yamamah-fonden och den sponsrade ju sin tur då sunnisekteristisk extremism och Bandar bin Sultan säkerhetschef för Saudi och ambassadör i Washington under 9/11 och de här lökarna som fick han betalade flygutbildning för då, som sägs ha varit inblandade i det här då. Och så vidare. Ja. Så är det. Och den som vill fördjupa sig lite i det kan ju med fördel faktiskt söka på din blogg. Ja, faktiskt. Ja. Ja. Sök in om det står stilla huvudet. Bandar bin Sultan. Ja, till exempel. Då får ni rätt mycket att läsa. Ja, det blir lite träffar. Det blir helt klart. Ja. Ja. Och Douglas MacGregor, ja, han tycker att det är färdighaft helt enkelt med Ukraina. Och möjligtvis måste man hålla upp det här då när man säger att man har fått jag vet inte vad. Men långdistans. Ja, eller? Alltså långdistans liksom. Ja. Men längre har de fått förut då. Ja. När ryssarna har sin kaliber där då, och den var ju prestanda uppgiven då till 30 mil och då sköt de då
på, i Syrien, eller från havet då, på Syrien då, ja, på 150 mil då, sådär. Och, ja. Mm. Och träffade inom 3x3 meter. Ja. Ja. Det är inte sånt man vill käfta mot. Nej, jag vet inte det där alltså. Riktigt, det är lite halvlöjligt alltså. Jo. Ja, och som sagt, det här med batterifabriker i Sundsvall och Torsboda Industrial Park och så vidare där. Mm. Ja, men borde inte, men tänker man inte så här då liksom, att har inte då den här jätteanläggningen då, Kubal, har inte den någon koppling dit? Det går ju att slänga sten nästan. Nej, men alltså det är, vad kan det vara, ett par tusen två, med vatten emellan bara, så det är viken där alltså, så. Så, ja, det är inte långa bilfärden emellan. Nej, och mellan, det är bara på andra sidan, de ligger på olika sidor av Sundsvallsbron då, där till exempel Kubal ligger på ena sidan och Ortis då, eller ja, SCA ligger på andra sidan, och sen ligger då Östrand och de här lite längre bort. Så det här är jättenära. Ja, men Torsboda har du lite längre. Ja, det är en kvart 20 minuter med bil. Nej, det är det fan inte alltså. Det är inte kvart 20 alltså, men det, vi kanske, okej, okay, jag skit samma då. 50 minuter i alla fall. Men i alla fall, det är inte jävla mycket nu alltså. Nej. Och så bryr de sig inte alls om vad de andra gör liksom. Om man tar Kina, ja, och Ryssland, och vem fan äger då Renewcell? Det är ju Hennes och Mauritz, tror jag, förresten. Har inte de problem i Kina och sådana här ställen? Ja. Oh. Ja, jag vet inte hur det där kan sluta. Nej, det är... men man kan säga, det kommer nog att sluta som det är tänkt, men det är svårt att veta hur det är tänkt. Ja, det kan man säga. Men för att pigga upp alla då, så inför då Sundsvalls sjukhus besöksförbud igen för covid. Ja. För den skull nu inte alla hade fattat det här än alltså. Så då kör vi en vända till alltså. Ja, jag vet inte, är de ensamma i Sverige nu om att göra det här eller vad? Ja, det kanske säger det, något. Alltså, det kanske säger någonting också. Ja, jag tycker det. Kanske, alltså, bara kanske. Eventuellt möjligtvis. Ja. Ja, det är ju så liksom, att det kanske säger någonting. Sen hittar Sven Andreas, du har hälsingebocken. Ja, den hälsar. Ja, den skuttade så, men ja, så 1941. Ja, just det. Samma år som han fick tyska örnens stora kors. Exakt. Mm. De börjar bocken hejla istället. Mm. Ja. Samtidigt med det sagt, så det är ju en klassisk hos för sådana här fabeldjur. Ja, så är det så. Alltså. Också. Mm. Alltså. Men ändå, det är lite roligt. Ja. Och så just det att det är samma år som han får sin. Ja. Och Sveriges fotbollssupportrar blev symbolen för landet som ska straffas, skriver man alltså i Dagens Nyheter. Och om vi tar då och kopplar ihop det där med det som jag läst tidigare här ifrån den svenska pressen nu, alltså vad som förmedlas till människor nu för att människor ska ta det till sig, så märker ni ju själva att det här är ju som att äta elefant. Man får ta små tuggor först. Annars så får man säga bustiga kinder. Bara växer i käften. Mm. Ja. Faktiskt alltså. Mm. I terroristernas värld kan vem som helst, eller verkar vem som helst, kunna vara måltavla. Ja. Men de här terroristbränningarna, vill jag säga, men koranbränningarna alltså. Mm. Ja, så fick myndigheterna höja säkerhetsnivån. Mm. Vad ska myndigheterna göra till det här nu då, med den här säkerhetsnivån? Ja, jag vet inte. Ska det här, det dödliga hatet mot Sverige och svenskar finns kvar alltså. Ja, attentatet i Bryssel kastar oss från en mardröm till en annan. Det ena var att vi inte klarade fotbolls-EM. Och. Det fick mig att ligga sömnlös, jävlar. Tur att det finns hockey då. Ja, precis. Alltså, det svänger lite snabbare där. Ja.
Gängkriget i Sverige har skapat en känsla av att det dödliga våldet kan finnas var som helst. Attentat i Belgien har väckt en oro att svenskar utomlands kan vara måltavla av terrorister. Och efter den här avbrutna matchen ställde förbundskapten Jan Andersson frågan om, som han delar med många hösten 23, vad är det för jävla värld vi lever i när vi inte ens kan få bara gå och kolla på fotboll och göra som vi vill? Man kan väl säga så här, har vi tagit vårt ansvar som världsmedborgare genom att låta de här globaliststrukturerna exploatera och plundra hela omvärlden? Har vi sagt sådana här saker som att ja, men det är bättre att vi säljer vapen, annars gör ju någon annan det. Är det smart att vi sköter själva och skiter i andra? Ja, kläderna gör man. Det är bara att räkna på. Hur kommer det sig att vi ens håller oss med den typen av fullkomligt imbecilla uttryck? Är det på något vis att vi har ett mindset som medger att vi har gjort oss imbecilla? Ja. Det är, vilken annan slutsats kan man ta? Eller så är vi imbecilla och kan inte bli bättre. Så det är väl det. Mm. Och nu kommer vi till någonting som är fruktansvärt annorlunda och kanske det mest annorlunda som vi har hanterat på något sådant här mys. Alltså det står så här i Svenska Dagbladet. Vi är i ett nytt paradigm med en helt ny ekonomi alltså. Och det här är någonting riktigt, riktigt märkligt alltså. Och då undrar vi försynt och speciellt Conny. Jag har inte kommit så långt än, så men stammar jag lite då. Så. Men hur går det med att äga hela jorden plus 5% då om det är som den här människan säger? Goldman Sachs spår nämligen att 300 miljoner jobb kommer att försvinna med AU-utvecklingen. Och journalisten här, jag tänker att det kan vara en bra sak. Vi jobbar massor, är mer stressade än någonsin och vi hinner inte umgås med våra barn. Det är hög tid att prata medborgarlön. Orden är Tove Blomgrens kreativchef för EU Dobermans framtidslabb Sally. När Tove Blomgren drar sin framtidsspaning, kanske en och annan höjer på ögonbrynen, pratar om att få ut lön utan att jobba, kan ses som normbrytande. Dessutom hör inte till det förväntade att anställda på en revisions- och konsultjätte vill diskutera en mer jämlik resursfördelning. Nej, men Tove Blomgren som ägnar en stor del av sin arbetstid till att blicka in i framtiden är övertygad om att en förändring krävs för ett framtida samhälle där AI har gjort intåg på allvar. Vi behöver tänka om när det gäller det ekonomiska systemet och tänka om kring arbetsmarknaden, säger hon. Svenska Dagbladet träffade Tove Blomgren på EU Dobermans kontor i Münchenbryggeriet på Södermalm i Stockholm. Där det är hon och hennes kollegor som tar fram visioner för hur framtiden skulle kunna se ut. Och en stad behöver inte se ut så här, säger hon och pekar på den asfalterade parkeringsytan utanför kontoret. Men det är inte främst den fysiska miljön som upptar henne och kollegornas tankar, utan snarare hur den snabba tekniska utvecklingen och klimatförändringarna påverkar samhället. De båda parametrarna påverkar varandra. Mycket sker väldigt fort. Den stabila och förutsägbara värld som vi byggde den här ekonomin för finns inte längre. Vi har destabiliserat klimatet, håller på att använda slut på våra naturliga resurser och samtidigt kastar vi in AI i mixen. Ingen vanlig lågkonjunktur som går över. Vi befinner oss i början av ett helt nytt paradigm för en helt ny ekonomi, något vi inte har upplevt förut. Den tidsepok vi nu kliver in i kräver nya ekonomiska modeller, menar Tove Blomgren. Artificiella intelligens eller AI spås vända upp och ner på arbetsmarknaden samtidigt som företagens produktion effektiviseras. Enligt Goldman Sachs kan användandet av generativ AI öka den globala tillväxten med 7% över en 10-årsperiod. Att hitta nya sätt att fördela inkomster är nödvändigt, anser Tove Blomgren. Redan nu är resurserna brutalt dåligt fördelade. Observera det alltså. Brutalt dåligt fördelade. Det första jag håller med om. Ja. Och hon påpekar att 2/3 av världens samlade BNP går till 1% av jordens befolkning. En siffra som ökar snabbt, konstaterar hon och hänvisar till en rapport från Oxfam. Fortsätter vi på den här vägen kommer 99% av den globala BNP gå till 1% av befolkningen. Det skulle vara total katastrof. Det skulle vara en värld som ingen skulle vilja leva i. Inte ens de 1%, säger hon. Varför sjösatte de då det egentliga systemet som leder dit än?
Jo, men nu är det inte Tove Blomgren som har sjösatt det där problemet. Det kan man väl kanske anta. Men de som ville ha hela världen plus 5% som jag började med, de gjorde det. Ännu ser hon, hon säger ju här att det skulle vara en värld som ingen skulle vilja leva i, inte ens de 1%. Nej, men det tror inte jag heller, för då skulle det gå så långt. Då ingen kommer ju på idén att ta sin fina Ferrari och åka i favelerna i Rio de Janeiro. Ja, nej, det är som jag har sagt länge, det här systemet är ju alla förlorar på det. Ja. Eftersom det får gå till vägs ände så slutar de att en äger allt och då kommer alla andra bli jävligt snygga. Nej, men då är de döda redan. Så det, ja, eller så är de döda. Ja. Ja, visst. Så det är ju liksom, det är bara hypotetiska resonemang. Alltså. Men ja. Och ännu ser Tove Blomgren inte att företag gör sig av med medarbetare och ersätter dem i AI i stor skala. Men hon är övertygad om att jobb försvinner på sikt och att på marginalen sker redan förändring. I ett första steg tar AI över de enklaste jobben. Bland jurister skulle de kunna vara att skriva enkla standardavtal, och bland dataingenjörer försvinner simpel programmering, säger Tove Blomgren. Hon konstaterar att för 10 år sedan fanns det en oro över att alla lastbilschaufförer skulle bli arbetslösa i takt med fordon blev självkörande. Men det har inte hänt än. Istället är jobb bland högskoleutbildare som hotas. Och hur det blir går inte att säga ännu då. Men hon ser risker för att gamla jobb kommer att tas över och vara i mycket snabbare takt när man hinner skapa nya. Och utvecklingen går snabbt alltså. En student som idag startar en flerårig utbildning kommer att möta en annan arbetsmarknad än den vi har nu. Nyligen föreläste hon för designstudenter som frågade henne när konjunkturen vänder. Jag sa som det är, det här är ingen vanlig lågkonjunktur som går över, utan vi befinner oss i början av ett helt nytt paradigm med en helt ny ekonomi, något vi inte har upplevt förut. Det här är ju naturligtvis inte minst beroende på att det här systemet är skuldmättande, det tar man inte upp här. För det är som allting annat i de här sammanhangen, det går inte att ta för stora tuggor. Alltså det räcker. Det blir för stor elefantbit. Ja. Och AI utvecklas ständigt och kommer att effektivisera företagen. Vi kommer att behöva jobba mindre. Så tänk om vi delade på det då och faktiskt hade mer liv och större lugn. Medborgarlön eller basinkomst kan vara lösningen både på den snedvridna resursfördelningen och ökad arbetslöshet. Åtminstone bör det diskuteras, menar Tove Blomgren. Människor får då helt enkelt ett slags grundlön av samhälle utan koppling till ett visst utfört jobb. Ja, och idén om basinkomst är inte ny. Den har funnits i olika skepnader ända sedan 1700-talet, både från höger och vänster håll. Men diskussionen har tagit ny fart då, särskilt i AI-kretsar alltså. Och det här testas i Finland, Alaska och Iran och så vidare. Parametrar som lycka och hälsa går upp, skolgång och tillit till samhället stärks samtidigt som brottslighet minskas, berättar Tor Blomgren. Medborgarlön, alltså, ja, att få pengar utan att göra någonting då. Och det här är ju oerhört svårt för svenskarna, alltså sköter själv och skit i andra mentaliteten. Jag bör ju rätt för det där. Ja, men precis. Betala din skatt. Ja, den som inte arbetar ska heller inte äta. Och... ja. Ja, det här är ju ingenting som man kan säga är liksom gängse prosa i Svenska Dagbladet. Alltså medborgarlön måste inte vara den enda eller bästa lösningen, det finns varianter alltså på det här då. Och en annan lösning är jobbgaranti, där samhället garanterar ett jobb som också är för allmännas bästa. Och då kommer den här frågan, vilka verksamheter ska egentligen få belasta det allmännas bästa och hur mycket ska någon få äga? Och det är massor med grejer som kommer på, men alltså det man måste förstå nu är att det här är småtuggor alltså. Det här är en ståktugga på en jävla stor elefant. Ja, en jävla präktig elefant alltså. Ja, och vi får vara glada för det lilla vi får. Ja, det är så sagt. Men hon avslutar med sista meningen är så här. Vi måste börja prata om detta på allvar. Och så är det alltså. Nej, det går inte annat alltså. Det är inte annat. Och nej. Det finns om hon nu menar allvar med det dessutom och får lov att skriva SvD, så ta gärna kontakt. Ja. Jag vet människor som gärna pratar om detta med henne i både SVD och på andra ställen också. Ja. Inga som helst problem. Ja. Faktiskt alltså. Men sen, vi står för en helt ny ekonomi. Sen, visst, det ser man inte emot så på det sättet. Men man kan säga också, om den där ekonomin ska innehålla ett betalningsmedel, alltså pengar, vad är det då för nytt med det?
Ja, alltså liksom så länge samhället i skapar betalningsmedlet så att säga, och syftet med betalningsmedlet är arbetsdelning då. Mm. Och det är den här, det som blir det nya då. Ja. Mm. Men så att säga, då blir ju så att säga, diskussionen blir ju lite för yvig för de flesta människor att hålla fast vid tråden då. Alltså de tappar ledstången så. Alltså det, man får börja i ja, så att säga, på rätt nivå där. Och, men hur man än vänder och vrider på det så kan man konstatera att själva betalningsmedlet i Sverige är inte oviktigt. Nej. Det är naturligtvis helt centralt. Man kunde ju säga det på en gång för att ja, men man kan ju ta det andra grejer. Man kan säga lösningen då. Det är, ja, men vi kan inte ha enskilt kontrollerade räntebelastade skuld som alltså med ett principvärde på valutan, alltså på pengarna. Som gynnar ett fåtal, ett allt mindre fåtal på allt fler människors bekostnad. Det går inte. Så, och därför så då, och då kan man ju säga så här, om resten får ni räkna ut själva. Ja, men det kommer inte att hända att de gör det då. Nej, men det är ett problem som är nu som faktiskt folk kommer att räkna ut är om det blir så här medborgarlöner. Men det tar så här görlång tid innan den första. Men vänta nu, hur kan de göra så här nu? Har de alltid kunnat göra så? Vi gör det visst. Också. Ja. Jo, det kommer för dem nu. Jo, men det kommer ju folk förr eller senare komma på. Liksom. Så är det ju bara det. Och det går ju inte att komma undan. Och i den meningen så finns det ju två sorters människor. Det finns de som har sagt någonting och försökt upplysa sina medmänniskor om det. Och så finns det alla andra. Mm. Det är de två kategorier det kommer finnas. Alltså. Mm. Jaha, och riksdagen gav stridsvagnar, gav bort dem alltså, som ÖB ville behålla. Ja, jag vet inte. Vad ska man säga? Att det inte är ÖB som bestämmer över sina egna stridsvagnar. Det kan man säga. Ja. Och det är... Ja. Jag vet inte om man ska göra det heller, för alltså Försvarsmakten har ju ett uppdrag. Mm. Och det här med att då inte Försvarsmakten har i uppdrag att främst skydda den egna befolkningen och, vad ska vi säga då, den konstitutionella ordningen skulle vi kunna säga. Ja, så kan vi säga. Ja. Men, den lagliga och juridiska ordningen. Ja, men det här är ju liksom... Det innebär ju att om riksdag och regering ska bestämma över Försvarsmakten, då blir ju mer politiserad än så blir ju faktiskt inte. Och om man dessutom då inte har någon maktdelningsprincip, alltså det vill säga där den dömande makten, den verkställande makten och den lagstiftande makten håller koll på varandra så de inte blir korrumperade, då kan man säga så här, då är man ute på ett moraliskt gungfly som antar religiösa proportioner helt enkelt. Ja. Och det är inget positivt. Nej, och då säger man så Robert Bryan helt enkelt pragmatiskt. Alltså, det handlar om det svenska rättssystemet. Ja, och sen så bara. Mm. Mm. Det är liksom... Jaha. Och som sagt, Gävlebygda Briggen Gärda sjunger kanske på sista refrängen obegripligt. Jag tror hon är byggd ekon också. Alltså. Ja, och Vasa håller ju i alla fall i 3 veckor. Så där. Ja. Mm. Ja. Men klart, annat är det med Gärda som har sjunkit i Finland nu alltså. Mm, det är jättekonstigt. Och vi undrar blygt alltså, kanske Göteborg ligger lite rastligt till också. Ostindiefararen med Theo. Mm. Gamla Ostindiefararen. Mm. Vi får se hur lång tid det tar innan hon kommer upp här i flödet. Ja. Och Briggen 3 kronor, ja. Ja. 3 kronor av Stockholm. Ja, hon har gått i konkurs. Det är sämst i högst bjudande. I dessa tider. Ja, då lovar jag. Alltså, jag tycker då kan vi köpa in den här. Köp då Gärda till Gävle och 3 kronor till Sundsvall. Och så kan man ha statskappseglingar med gemensamma stadsfester en vår, en höst då. Sådär. Och så får man lite gemenskap över nejden och sådana grejer till exempel. Det kan vara trevligt. Briggen Gärda kom alltså därifrån. Briggen 3 kronor finns en förlaga också i det här. Men hon är byggd i Ekbo Bäckholmsvarvet där. Och
kostnaden för att bygga någon sån där historia. Ja, det är nog fan helt... inte dyrare att bygga en supertanke, tror jag inte. Nej, det är nog det är som storleksordningen så. Alltså. Ja, det är fan helt otroligt alltså, vilka insatser. Och ja, det är ju tragedi naturligtvis, det här måste ju bevaras då. Sådär. Det tycker jag absolut. Ja. Det är självklart. Själva båtarna i Och då jag lovar att engagera mig i saken om någon... Ja. Det gör det ju med om jag kan tänka. Det kan jag göra, faktiskt. Jag är ändå segelfartyg, så jag tycker det är roligt. Det har jag inte. Ett annat segelfartyg på tapeten ofta, det är ju den här Ericssons Pamir som kommer upp i flödena i tid och otid. Och det är världens sista... Och Gärda var den sista briggen i drift på 30-talet där. Och alla de här segelbåtarna, de var ju konstiga. Alltså. De bedrev ju handel, gick i handel då som Connys hemmajobb. Liksom. Det är hans grundjobb här i världen. Mm. Och då kan han gå tillbaka till sina rötter tycker jag. Då, så kan vi, ja, stå sjöbusa oss på någon båt en stund. Sådär. Jag trodde jag var färdig för den jävla båtåkandet. Ja. Mm. Men frågan är väl här nu alltså, för det är lite konstigt det där med Portugal och Eriksson och Åland och hur var det här egentligen med Wallenberg där? Han hoppade av en ostindieresa där och blev kvar i Portugal. Det var så där massa såna där konstiga grejer. Så de var inblandade i de här konstiga grejerna också. Mm. Märkligt. Undrar om något allting de frakta på de här båtarna redovisat. Och deklarerat och redovisat, ja, absolut. Ja, det var öppna papper och full transparens hela tiden. Ja, ja, ja. Jag tror inte ens det fanns lögner på den tiden. Det nej. Det har inte kommit på än. Nej. Det är samma falska varuförpackningar och sånt. Ja, ja. Vi barskar upp oss lite nu. USA skickar ytterligare tangarfartyg i alla fall till Mellanöstern. Alltså. Jag vet inte vad jag ska säga egentligen. Ja, vi har ju fortfarande inte fått någon riktig klarhet över vad det första är tänkte att göra. Alltså. Nej. Kanske blir klarare när man skickar ett till då. Mm. Ja. Ja, jag vet inte. Fantastiskt. Ja. Och Elon Musk kan ta upp Upplands Bro där, eller bro. Konstigt. Ja, det alltså. Men det hade vi med i förra mysigt. Ja, men ungefär så. Och man får väl säga att nu har vi hållit ett rätt så högt tempo och nu är det många som tycker de har elefanter så det sprutar ut genom öronen. Alltså. I guess. Kanske inte. Mm. Ja, det finns det garanterat, men det finns andra. Ja, ja. Men det är i alla fall otroligt tacksamt att få göra det här tillsammans med er. Och nu ska ni veta det att det här vi... håller ju tempot framåt och kanske till och med ökar tempot framåt för att kunna suga upp så att säga det som hjälper till och för ni är ju de ledare som ska skapa fler ledare nu. Det är ju så det är också. Det ska man tänka på. Och som sagt, och media förser den. Som sagt, med hur många ingångar som helst. Och vi befinner oss i det klimat vi befinner oss och det här med att följa då ett par kanaler, några stycken eller så utomlands, ja då räcker det alltså. Det finns tillräckligt mycket information på horisontalplanet nu alltså för att sätta ihop hela bilden. Man har sin geopolitik, man har sin historia i den delen, man har sin monetärmekanik och man har den själsliga dispositionsaspekten på det här. And that's it, liksom. Det räcker långt. Man kommer himla långt på det. Ja. Med det, kära vänner, så tror jag bestämt att vi tackar för oss den här piglördagen och önskar er en trevlig piglördagskväll, så hörs vi alltså senast på fredag. Gör vi. Och jag är helt säker på att det har hänt något till dess. Inte helt omöjligt. Ja, då så. Trevlig kväll på er. Hej, hej.